Hallå eller! Och välkommen till slashat.se, din machete i Teknikungen. Den här 19 mars, tisdag är det som vanligt. Klockan är 20.00 och det är det hög tid att dra igång det som vi kallar för show. Mitt namn, det här är väldigt professionellt nu Jesper. Mitt namn är Tommy svenska och till vänster eller höger om mig har jag Jesper Söderlund. Hej, hej, hallå, välkomna! Hall Varsågod, välkommen Jesper! Ja, jag tänkte till lyssnarna, inte till dig kanske. Aha. Men äh, du är alltid välkommen! Tack så mycket! Det är kul att få vara här. Kul att få komma! Och där gick det åt pipan. Ja, det, ja. det höll i 29 sekunder. Ja, men Det är bra. Det är, bra. Det är nytt personligt rekord. Nej, Vi har gjort sämre, tror jag, ifrån oss. Jag minns ett, ett intro där jag öppnade som jultomten. Ja, just det. Tumpa. Det är sant. Mm. Ja, där, ja den minns vi. minns vi, <laughs> minns vi med, med viss skräck. Idag är det så här, Jesper, att vi ska faktiskt prova ett, ett nytt koncept. Kan man, kan man säga så? Nej, så kan man inte säga egentligen. Men vi har diskuterat det här fram och tillbaka och delvis så handlar det om att jag och Jesper gillar utmaningar. Vi gillar att ändra och tota runt och blir vi för bekväma i ett visst format då, då ser man direkt hur det bara jobbar i våra huvuden. Liksom. Hur ska vi kunna förändra det här perfekta formatet? Så den här veckan, Jesper, vad kommer vi göra med showen? Vi ska prata nyheter med en gång och sen flytta de här små godbitarna som, som kanske är mer en återkommande del av showen till slutet. Allt från pollar till länkar till forum och ditt och datt. Och med det, men vi kan fortfarande tisa va? Det tycker jag, jag har på sin plats här i början. Absolut, har du något att tisa med kanske? Ja, alltså det har ju varit väldigt rörigt runt omkring våra träsk den här veckan. Saker har gått i graven, men det har tillkommit mobiltelefoner. en Vissa VDs har hoppat av och några webbtjänster har inte funkat som det ska. Mer om detta sen när jag ska prata, Jesper. Eh, och eh, vad ska du prata om? Jag ska prata om att en av mina favoritboxar köper en av mina andra favoritboxar. Och så ska vi kika på hur en Spotify-variant för eh, ja, Spotify-modellen för tidningar fungerar. Och så ska vi kika lite på vad som händer borta på Reddit. Och så ska vi, ska jag dra en liten, kanske någon sorts, eh, sån, tänka efter lite vilken framtid vi faktiskt lever i. Det låter luddigt, men jag lovar att det blir mer precis längre fram. Hmm. Interesting. Eh, och sen också, vi ska kolla vad som händer på Reddit. Då har vi en hel show bara där, tror jag, och <laughs> diskutera vad som händer på den sajten. Absolut. Men jag har valt ut en specifik bit därifrån. Och så ska jag braskla på också att jag är fortfarande är förkyld och halsont. Så ni kommer höra lite hostar, det kommer vara lite så här. Jag ska försöka att inte snora er i örat. Det är grumt, oförskämt av mig. Men ibland så bara glömmer man av sig. Jesper, man har så trevligt här. Det känns som en ölkväll med dig och så bara så kommer det en liten... Nej, men vi ser hur långt du klarar dig. Det ska nog vara bra detta. Jag vill börja. Det känns nästan som du bör börja. Då börjar jag. Eh, veckans första ämne från mig då det är ju att Googles VD Larry Page meddelade, un un meddelade under onsdagen i ett blogginlägg att företagets Android-chef Andy Rubin kliver åt sidan och lämnar chefsrollen för Googles digitala och mobila eller, mobil och digitala satsningar ska jag säga. Eh, ni som har hört namnet Andy Rubin men tidigare inte känt men vad är det här för dude? Eh, det var faktiskt så att Andy Rubin startade för jättelänge sedan Danger eller så var han VD på Danger som var en, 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 en eller förlöpare för smartphones kan man väl säga. Det gick sådär, eller så gick det skitbra det vet jag inte riktigt. Men så hoppade han av det och startade ett företag som vi alla känner till idag som heter Android Incorporated. Han startade det här tillsammans med Rich Miner, Nick Sears och Chris White. Android blev senare uppköpt av Google och det var det som var då grunden till det som vi kallar för Googles Android idag, eller bara Android. Helt enkelt. Sen har han varit då nästan 10 år, han har suttit då som ansvarig chef över Android och Googles mobila och digitala satsningar. Men det är hög tid för han att stiga åt sidan. Det har ju såklart spekulerats lite om att ah, pop, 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 pop. är det uppsägning på gång? Och det är det inte. Det kommer till brev ganska snabbt efteråt där han säger att jag ska inte lämna Google, men jag kommer göra andra saker inom Google. Hans ersättare blir Sundar Pachai. Pichai, Pichai är det nog. Som tidigare var chef för Chrome och appar som nu kommer leda utvecklingen av både Android och Chrome. Och här först och främst Jesper. Yep. Vad skickar det? för... Google har ju ett litet problem med att de har två stycken mobiloperativsystem. operativsystem. Dels så har vi Chrome OS som finns på, på Netbooks, Ultrabooks eller motsvarande. Sen så har vi Android som finns på mobiltelefoner och i vissa missmål också set till exempel Google TV. Vilka signaler skickar det till dig när man ersätter Andrew Rubin med Chromes tidigare chef? Att de gör det enda rätta och börjar jobba för att de här två operativsystemen ska bli ett. Sen att Microsoft genom Windows 8 kanske inte har visat att det är så enkelt som att göra allting till ett OS och så är det bara att ut och köra. Det är väl en sak, men jag tror ändå att det är behövligt att de två plattformarna kommer närmare varandra. Frågan är egentligen, för att det var en jätteintressant diskussion just... Jag tror det var tweet den här veckan. Jag ser det varje vecka, men jag lyssnar på tweet på måndagar nämligen. Den nyligaste podcasten jag lyssnar på varje vecka. Så var den en intressant diskussion just runt omkring det, att kan det faktiskt vara så att Chrome är ju Googles till 100%. Chrome, Chrome är proparitärt. Okej, okay, det finns Chrome i bakgrunden. Men är, Google äger ju Chrome-branden och hela produktlinjen egentligen. där. Medan Android är ju betydligt mer öppet. Kolla Samsung! Samsung är ju egentligen, med sin Galaxy-serie, den största Android-tillverkaren i världen. egentligen. Så frågan är om det kanske till och med är så i framtiden att vi kommer ha ett Chrome Mobile OS? Som kanske är Android-appar? Fast här, det känns mer... Eh... Det känns som de hade legat längre fram om de kanske hade gjort Android till ett desktop-operativsystem. Eh, eh, den mm. vägen känns för den, alltså Android har ändå kommit längre. Så att det skulle ju bara vara för att de vill äga hela processen. Men det känns inte så Google-öppet-Do-No-Evil, eller Do-Good eller vad det nu är för jingle de en gång i tiden hade. Do no evil. Men alltså okej, okay, om vi säger så här men om du får leka bödel och Cesar här egentligen och tumme, mitten, tumme upp, tumme ner. Eh, nej, det ska du inte göra. Utan säg bara, vad kommer finnas kvar om tio år? Android eller Chrome OS då? Android. Mm. Jag, jag tror du har rätt. Jag är nog på din sida också faktiskt. Men du vill att jag har fel? Nej, inte i detta avseende. Att jag, jag gillar min Android, det vet du. Som min andra flickvän här. Oh! Mm. ska vi hälsa Helena. Andra flickvän. Hon är första flickvännen. Ah, okay. Så alltså, att det är inte blir några missförstånd här. Den typen av polygami kör jag. Att jag har en huvudsaklig fru. Det är ändå en rank. Liksom. Det är bara inte en beräkning ah, ja, ja. av hur många du har. Fair. Men en bra runner-up är min mobiltelefon. Nej, det är det det kan Jag inte. Jag tycker om min mobiltelefon. Men i alla fall, tillbaka då till Andrew Rubin. Um, stor entreprenör, Andrew Rubin. Väldigt duktig i det han gör. Helt galen i robotar. Hela hans hus är egentligen robotiserat. Vad kan du tänka att han kommer ta som nästa steg inom Google? glas. Ja, där kan han väl sitta och mossa ihop. Jag vet inte. Jag har lite dålig koll på den här doden. Är. Andrew Rubin means Android i min värld. Vad han kan tänkas ha för potential inom andra områden, det vet jag faktiskt inte. Ja, Okej, okay jag, jag, jag släpper den bollen. De har faktiskt till och med sagt moving on. Det har gått väldigt lite tid och till och med ämne är avklarat. De skär fortfarande på sig. Ja, men du kanske var för lång med ämnet. Ah, okay. Vi får lyssna, vi får vara mer lyhörda till deras önskemål. Nu ska jag snacka om boxar som tar över boxar eller som köper boxar. Och vad är det jag pratar om? Jo, Dropbox har köpt upp eller kommer att köpa upp företaget Orchestra Inc. Eller Incorporated. Det här är utvecklarna bakom Mailbox och det här är ju två appar vi har pratat en hel del om. Jag har liksom pushat för Dropbox egentligen sedan Slashat startades. Och Mailbox egentligen sedan den tjänsten drog igång. I nuläget bara en iOS-app som endast kan snacka med Gmail. Men det är en sorts... En to-do-lista. Man gör om mailen till en to-do-lista och det fungerar väldigt trevligt. Har varit väldigt mycket media runt det där. Man kan ställa sig i kö för en invite till det där och hoppa på. Men det, Dropbox stod inte och köade särskilt länge. De har faktiskt varit i, i samtal med mailbox-utvecklarna sedan innan appen släpptes. Och nu är det då klart att Dropbox köper upp de här. Den officiella förklaringen från Dropbox sida är egentligen att de tycker om Mailbox. Kort och gott och att de tror sig kunna få en, en något annorlunda och en mycket större användargrupp, målgrupp fortare för de här. De, de vill helt enkelt få ut den här funktionen till fler användare och de har ju ändå en och annan användare utav Dropbox. Och enligt uppgift så har de här diskussionerna runt just den här, det här köpet har varit att göra med att just Dropbox har letat efter ett sätt att kunna samarbeta med mailbox vad gäller eh, attachments. Lite som eh, Google har ju med Google Drive försökt kika på varianter där man använder Google Drive som en, ett sätt att bifoga filer istället för att eh, peta in dem i själva mailet. Och eh, jag tror att Dropbox och Mailbox skulle nog säkert gå eh, som hand i handsken. Och eh, Dropbox växer ju och växer och de kanske behöver lite fler produkter på sin repertoar. Det är inte sagt att de ska liksom lägga ner Mailbox och folket ska hoppa in i Dropbox. Utan Visst, de kommer att flytta till Dropbox men de kommer fortsätta med Mailbox enligt den planen som ligger upplagd. Och det är att det ska komma till fler plattformar, även desktop, webbversioner och att den får förbli en version, helt, eller en helt egen produkt. I alla fall tills vidare. Så då är frågan, det här är väl nästan Dropbox svar på Google Sparrow. inte för att Dropbox och Google konkurrerar på sådär jättemycket, i alla fall inte. Alltså, Google sysslar med mail, köpte köpt upp en mailklient, Sparrow, som kanske inte har så mycket gemensamt med mailbox vad gäller funktionalitet, men åtminstone enkelheten att hantera mail. Och försöka koppla ihop de här tjänsterna med sin egen Google Drive. Men en Dropbox sitter med en Drive och köper sig en sorts mailtjänst. Frågan är, kan det, jag vet, nej, du har ju inte ens börjat använda... Du har ju ingen iOS-enhet. Du, du vet ju ingenting om mailbox, Tommy. Uff! Där funkar den inte än. Okej. Okay. En, en iPad håller upp. Ja. Eh, alltså, hade den här funnits för Android så hade jag nog kastat mig över den här som en, som en smittad hund, tror jag. Eh, mest för att jag, det här är ju precis så jag lever idag, ser Inbox. Och Jag har också lärt mig att när man får ge på att göra saker, ja då mejlar man Jesper. Ja, det är väldigt effektivt, för jag gillar inte att det ligger något olöst där. Så att, nej men, för att skruva oss tillbaka här nu då till varför Dropbox köper Mailbox. alltså Jag blev lite förvånad när jag läste detta. Alltså, jag kan tänka mig att hade Facebook köpt dem, eller eh, Google, gud förbjude. Eller kanske någon annan, någon annan större sajt som ändå har idag ett ett meddelandesystem inbyggt. Jag tänkte kanske typ ja, Facebook egentligen, även de närmsta. Så hade det känns mer naturligt. Dropbox, jag vet inte om de bara ser extremt stor potential i produkten. Att det är så här vi kommer hantera mail i framtiden och det är väl en bra investering då kanske. Att, att ha mailbox-produkten. kanske. Jag, jag vet, ser du självklarheten i detta, förutom en ren investering? Ja. Nej, det kanske jag inte gör. utan Jag är bara glad att, att en produkt jag tycker om ändå köps upp av ett annat företag som gör en produkt jag tycker om. Hade Google köpt upp det här hade jag varit betydligt mer oroad. Ja. Det hade nästan effektivt eliminerat alla möjligheter att köra den mot eh, särskilt många andra protokoll. Ja, Okej, okay. menar du så? Ja, men är jag har egentligen det. bränt med en gång genom att köpt Sparrow. Veckan efter så köpte Google upp det och i princip la ner hela utvecklingen. Ja, det, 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 det är lite som att det, det, köpa ja. Diablo 2 om man har Mac. <laughs> Det är att spola ner pengar. Så är det. Du, du har tillräckligt Jesper. Spola på bara. Mm. Uh, det här är en intressant story. Jag tror vi får absolut anledning att återkomma till den uh, längre fram. Men vad som är positivt i alla fall det är att Mailbox får en, uh, en, en finansiell stabil grund att stå på. Att innan så var det en startup. De levde på venture capitalist-investeringar. Uh, nu kan de leva lite mer på, på, på en stabil grund. Liksom. Dropbox dollars, Tror jag. Ja. Yeah. Yes. Nästa ämne, som också faktiskt handlar lite om mjukvara på nätet, som mycket om den här showen handlar om rent generellt, det är att Google Reader går i graven. Google hävdar helt enkelt, eller meddelar egentligen, de behöver inte ens hävda, de har ju statistiken, att användandet av Google Reader har minskat under de senaste åren i takt med att fler gått över till att istället använda sociala medier då för att hålla koll på olika nyhetskällor. Men tjänsten har faktiskt fortfarande många användare. Och det här beslutet då att Google kommer att lägga ner Google Reader den 1 juli har ju skapat ganska mycket kurr i grytan. Framförallt verkar det faktiskt som att journalister och mediepersonligheter störs av det här beslutet. Och det här beslutet stör ju mig faktiskt. För att en av mina absolut största kunskapskällor till Slashat, eller ämneskällor till Slashat, är just faktiskt Google Reader. Har du använt Google Reader någonting Ja... En gång i tiden, men det var så förskräckligt fult och jag gillade inte... Alltså jag har ju lite svårt för RSS. Jag, alltså Av samma anledning som inboxproblemet. Jag, jag vill att det ska vara tomt. Jag, jag får lite ångest när det är en lång lista med saker att, att läsa. Då föredrar jag nästan... Jag vet inte. Ja, det var någonting som inte funkar. Jag och RSS-läsare generellt har aldrig varit så särskilt överens, förutom nu med Pulse. Och jag kan inte komma på vad det som skiljer den från en vanlig RSS-läsare. Och, uh, ja... Nej, förlåt, jag glömde svara på frågan. Nej, ingen stor användare. Jag går in och kollar på den nu. Jag känner inte ens igen produkten. Så att den har väl fått sig en liten makeover sen jag kikade på den sist. Någon sa faktiskt eh, någon gång att problemet med Reader, det var ett UX-problem. Att att Den såg ut som en mailklient och du hade de här traditionella inbox-texterna med lite en liten siffra på hur många du har olästa. Att den på något förväntade sig att du skulle läsa allting som finns i Google Reader. Och I min värld står det alltid tusen. Liksom. Jag har alltid tusen olästa. Det kanske är det som är mitt problem. Man kommer aldrig ner på noll. Exakt, och, och då blir man istället stressad av att ah, fuck, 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 fuck. jag liksom har inte tid att läsa mina grejer som jag vill läsa. Jag missar intressanta saker. Så att jag, jag tror att det var ett bättre beslut av Google att faktiskt designa om hela Google Reader. tänk, tänk Gör om, gör rätt. Ni har ju backenden, ni har koderna för att liksom göra en bra produkt, stabil produkt. Istället ta in någon duktig designer liksom och få det att funka annorlunda. Det behöver inte vara precis som Pulse Reader eller som eh, Flipboard eller alla de andra som är väldigt grafiska. Men liksom, ni har ju idén liksom. Men tyvärr, de, de väljer att lägga ner det istället. Eh, och det gör mig ledsen. En, en sad puppy idag faktiskt. Och det, ni hör ju ledsen jag låter när jag är så förkyld också. Det blir extra ledset. Ja, men det låter extra ledset. Och som Chipotle Salsa säger i chatten här. Det blir extra ledsamt för oss som körde... För man kan ju skapa egna rss feeds eller slå ihop feeds. Så på Android så kör jag alla mina podcasts in i en Google Reader-feed, om man säger så. Sen prenumererar jag på den feeden, om du förstår vad jag menar Ja. Så jag kan på väldigt enkelt sätt sitta vid min dator och så lägga till en ny RSS-feed så dyker den podcasten upp i min telefon och mina enheter automatiskt. Så att, äh, lite ledsen. Och sista frågan då Jesper. Är RSS som konsumentformat dött? Ja, i alla fall som, ja precis. I alla fall som ett frontend Här är en adress till en RSS-feed. Vissa webbläsare har inte ens en RSS-knapp längre. Och då tror jag definitivt på varianter som just Pulse News och ja, har väl fler alternativ. Reader är väl en variant på Google Reader. Och Flipboard Flipboard till exempel. Att Du får upp en, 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 ett urval där du själv kan plocka ut de, de sajter du vill prenumerera på. Att RSS kan säkert få ligga i bakgrunden. Men alltså det, det är inte den länken som ska distribueras. Utan du väljer från ett repository där du kan lägga till naturligtvis själv om du vill i så fall. Jag har hört mm. att RSS-fiden är död, det kan jag väl tycka är lite överdrivet. Det är, alltså som, som teknik så är den ganska briljant, att du taggar data och det är inte XML. typ. Det är, det är ju jättepositivt egentligen med RSS-fiden som teknik. egentligen. Sen så är jag en sån människa som gillar att konsumera hyper bla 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 stream vad man kallar det för. Jag gillar att skanna rubriker bara. Liksom. Att den, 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 den lägger den lådan. Det här kommer vi vilja läsa. En Read It Later. Sen när jag ligger i min säng naken, brukar de säga. Nu gör jag inte det, det är men... då man sover bäst. Varför fantasins skull. Uh, så då tar jag fram Read It Later och där, vet du, ligger jag och bara njuter av att läsa. Så funkar min värld. Men den där världen är död nu, till, tack vare Google. Eller på grund av Google. Då är det alltid appen Read It Later, eller pocket. Mm. Och en ny tjänst som heter eh, Dragdis. Har du hört som om det Jesper? Nej, det har jag Nej, inte. Det är tjänst. bara vi tektorater som har koll på den nya tjänsten och fått en invite. Jag har inte ni har fått eliten den. bland Ja, <laughs> Verkligen vi. Nej, jag, vet vad? jag sparar på Dragdis till ett senare tillfälle. Vi har mycket annat gött att prata om. Till exempel. Jag tänkte följa upp lite på ditt ämne här att det finns ju många som hoppar på det här tåget nu att Google Reader lägger ner och här finns det användare att plocka. Och att Feedly har ju sett en ökning med 500% i nyregistreringar till exempel. Men det jag tänkte prata om är sajten som nylanserades som under förra året, Dig.com. Som egentligen, förra Dig gick ju lite åt pipan och så plockade ett par killar upp det där och sa nu lanserar vi en ny inom, jag kommer inte ihåg vad sa, fyra veckor eller åtta veckor. Och så gjorde de det i ett lite nytt format och det går tydligen rätt hyfsat för den här sajten. På deras agenda framöver någon gång i framtiden har det varit att göra en tjänst som, som, där du kan prenumerera på saker. Men i och med att Reader nu läggs ner så har de då bestämt sig för att pusha upp det här till prio nummer ett. Så de kommer alltså göra en Dig Reader. Och de som väldigt många andra har också gått ut med att de kommer att klona så gott det går Google Readers API. Och de kommer att ta med sig alla de bästa funktionerna som finns därifrån men också nu medan de håller på att utveckla det samla ihop förslag på, på hur Google Reader kunde ha varit bättre. Med andra ord, vad vill ni se i våran som inte fanns i deras? Och de har ju som mål, precis som när de lanserade DIGG.com, att att lansera den här snabbt. Det här, är det, det här är nästan folk som, vi bestämmer oss, sen sätts alla 24-7 och bara nöter tills de är klara med en produkt. det blev faktiskt rätt schysst med digg.com så jag har lite förtroende för att det här kan gå vägen och deras tjänst ska vara upp och rulla innan Reader läggs ner. Så är det så att Reader saknar den där funktionen som du har gnällt om i flera år så kanske det kunde vara bra att slänga lite rad på digg.com slash reader. Så får vi se vem som vinner Reader-anhängarna efter dess demise. Det, det är väl en inkubator på något sätt som ligger bakom eh, dig.com. Jag har varit i kontakt med dem av olika anledningar. Eh, och, eh, jag har för mig att det där är, att det är typ ett incubator som finansieras av någon, någon rik människa som de har pumpat in pengar i idéer och så kastar allting på en vägg och så ser du vad som fastnar. Liksom. Ja, vad heter de? Heter de Newsmedia? News.me. Men det är inte det jag tänker på. News.Mia jag... också Crunch Brainchild och Crunch något annat. Crunchbase jag ska kolla här lite snabbt. Stål, Tommy? Stål. Då kan jag berätta att det var väldigt många trevliga människor som jobbade på DIGG. Kevin Barnett till exempel och Veronica De Sousa. Jag stålar inte så bra känner jag Jesper. Har du? <laughs> Works. Så heter det Köpte den för 500 000 futtiga 500 000 dollar. Ja. Stackars Kevin Rose. Alicia han skrattade hela vägen till banken. Han var utköpt långt innan dess va? Eller sålde aktier och drog iväg. Kommit kommer inte ihåg hela historien runt just dig, Men uh, han, det, det drabbade nog ingen fattig. Nej, det brukar jag inte göra i de här världarna. Då ska vi se. Nästa ämne, Jesper. Vi kan faktiskt hinna med att köra att Samsung Galaxy S4 har landat. Och Det också nämnas då att det var första gången som det sydkoreanska Samsung valde att lansera sin nya mobilmodell i New York. Eller på den här sidan Atlanten i alla fall. Det mm, blir det, ja. Det är nämligen som så här att de hade ett stort event i New York under... Var det förra torsdagen, Jesper? Ja, det var det, va? Klockan mitt i natten. Mitt i natten, just. Mm. Alltså, nanna, gjorde jag då. Det ja, var många som hör oss har och var lite besvikna att vi inte sände live. Och då får man inte tro att det är någon form av iOS-favorisering i den här showen. Det är bara det att vi, vi sover vid den tiden. Det var väl det. Apple har ju valt en väldigt eh, passande tid för oss att sända sina event. Det, det är faktiskt sant. Och jag, jag tror inte det är på något sätt... Det är inte den här sidan Atlanten, va? För att... Var det den USA? sidan Atlanten. Nej, alltså om, om du bor i Sydkorea, då måtte du ju kolla åt höger egentligen, till New York. Du kollar ju inte åt vänster över hela Nej, just Europa. Nej, så som ja. våra skolkartor såg ut. Nej, de har ju... Vad är det? Stilla havet. Just det. Titta. Ja. Så i deras värld ja. så ligger vi på vänster sida, längst bort kanske. Ja. Det är kul när man ser de här kartorna där USA ligger i mitten. Det känns helt fakt Nej, så ser inte världen ut. har ja, ni målat fel. Den är upp och ner, ja, eller? Det är... Afrika längst ner och så är Norden och Europa där uppe. Ja, nej, så är det. Off Topic, Galaxy S4. Ja, Jajamensan. I alla fall. Och jag såg inte eventet själv. Jag har till och med varit så slöt att jag har inte ens följt upp ämne, eller eventet i efterhand. Det jag har hört om ämnet... Eller ämnet. Om, om eventet. Det var att det var citationstecken som en Hollywoodfilm. Det var väldigt, väldigt bekostad, eller påkostat och väldigt, väldigt mycket uh, what the fuck moments egentligen. Men de presenterar i alla fall telefonen till slut. Jag har skrivit upp all spec egentligen, men det känns som att ni som vill veta har koll på vad Samsung Galaxy S4 har för specs. Det som är intressant är att det är 4G LTE i hela världen. Den har 4,99 tums Super AMOLED med 1920 gånger 1280 pixlar, det är alltså en pixeldensitet eller pixeltäthet på 441 pixlar per tum. Det är viktiga siffror att ha med sig här i en retina värld. Ja, det kan man lugnt säga. Den kommer även köra, köra Jelly Bean, vilket är Android 4.2.2. Processorn är en Qualcomm 1.9 GHz Quad Core helt enkelt. Kameran ska tydligen vara helt okej. Okay. Man snackar ju mycket om att den nya kampen mellan mobiltelefonerna, mellan egentligen HTC One-serien, um, Galaxy-serien och uh, iPhonen. Det är kameran. iPhone 5 ska tydligen ha en ganska ohotad, grym kamera faktiskt just nu. Så att man ser också att Android-folket trycker i väldigt, väldigt mycket då liksom pixlar, helt enkelt, uh, i sina kameror. Uh, HTC har ju valt att hoppa ner ett steg, Jesper, istället köra, heter de, Gigapixel eller megapixel eller sånt där. Ja, de något fint namn för att man uh, kör en... en, en uh, man... Färre pixlar men större pixlar på samma yta Exakt. för bättre ljuskänslighet och att få med bättre bilder. Exakt i munnen. Så de går en lite annan väg. Eh, andra saker som är värda att nämna. Ja, den har det vanliga. Accelerometer, ljussensor, eller närhetssensor, gyrobarometer, barometer, infraröd sensor för gester. Vilket är intressant. En termometer Jesper. Om ja, du blir förkyld kan du stoppa in den i munnen. Fem om är så ja, just det. Du tänkte på munnen också. Det var bra Jesper. Mm. Om man in i munnen, Det gäller att vara konsekvent med vad man testar så att säga. Annars kan, man, kan det lämna en bitter efter... Nej, förlåt. Nej, usch. usch. Eh, 2 GB RAM, 1632 eller 64 GB lagringsminne och faktiskt plats för mikro sd kort upp till 64 GB. En liten applåd från vår sida just då med utbytesbart lagring. Då. Eh, 2600 mAh batteri. Eh, små detaljer som har dykt upp. Intressanta saker Jesper, Spär upp öronen. Eh, två kameror som kan användas samtidigt. Det är inte, det är inte vanligt. Att du kan filma både fram och tillbaka samtidigt. När du ska använda detta det är ju helt osäkert, men det kan den i alla fall göra. Den har också en ganska schysst funktion som jag tror är lite som face-unlock. Det är en sån här grej som du aldrig kommer använda, men du kommer dema för dina kompisar under första veckan. Så kan alla tröttna på den. Det är att om du tittar på en video på enheten och så tittar du bort med ögonen för att det händer någonting där borta, så pausar videon. För att den ser att du inte tittar på skärmen, då pausar den videon. Du har även eye-scrolling, vilket innebär att om du läser en sida, när dina ögon är mot slutet av sidan, så kommer sidan scrolla uppåt automatiskt. Och Det här går att stänga av, ska jag också nämna, då, för det kan bli sjukt irriterande. Mest för att det inte ska Alltså Som jag sa, jag, jag tror det kommer handla om att man, man, man demar det, för att det är rätt coolt. Den, Ser vad du ser, liksom. den så kommer du aldrig använda det i praktiken. Som face-unlock egentligen. Men vill i alla fall ha med det, Stackars Skelögda, säger Asjoqvist i chatten. och Batterislukande? Ja, det kan man väl utgå ifrån att det är. Chip i chatten här. Sen också, så har den en annan... Där här är faktiskt cool, en Touch ovanför skärmen. Att du kan alltså använda den med vantar. Ja. Det är ju bra. Det är ju bra. Det, det är ju bra. Nej, det är väl egentligen enda USPen här, känner jag, från den här mobiltelefonen. Ehm, och sen ska de också klara av att översätta i både tal och text, till från kinesiska till engelska, dock inte svenska. Ehm, I slutet av april kommer 327 operatörer i 150 länder att ta mobilen till försäljning. Det är bara det gör rätt imponerande siffror. Ehm, och de nämnde också i förbifarten att Galaxy S3 har sålts över 50 miljoner exemplar. Det var väl egentligen en ryktesbekräftelse... Vad heter det Jesper? Avstämning. Ja, just det. Precis. Så att, ja, lite då, så, för det mesta har väl läckt ut i förväg. och sen är det sen ju alltså, Att den skulle bli snabbare och bättre på alla tekniska aspekter. det var väl inte så otippat. Jag tycker det är imponerat att skärmen har blivit större, men telefonens fysiska mått har blivit mindre. Det tycker jag oh. de om. Och sen så det... har de ju helt enkelt bevisat att s 3 utseende fungerar, för den ser ju exakt likadan ut i övrigt. Den, ja. och det Sen tycker jag att media kanske har, i och med att den är ju en sån där uppgradering lite som Apple, det är mycket fanfar och ser den en liten, liten förbättring av allting. Och media har ju fokuserat väldigt mycket på att den här, jag tyckte du sa som en Hollywoodfilm, men jag har att det till och med rapporterat att det var som en Broadway show alltihop. Och oh. att den var väldigt gammalmodig vad gällde sexism och, och att den så här stereotyp och otrevlig sådär som, som, nu höll jag på att vara stereotyp här, men så där som det, det skulle kunna vara. Men ja, trevligt. Det blir väl intressant. Mm. Vi får säkert anledning att pilla på en sån här mobil i framtiden. Värt att notera. De nämnde Android en enda gång och mm. Google ingen enda gång under hela eventet. Noll gånger. Helt korrekt Jesper. Och det kan också vara De har ju sitt eh, Tyson-system eller Tyson. Alltså ett eget mobilt operativsystem eh, som ligger och kokar borta i Asien. Så att vi får se om någon då bara säger att “how about Android? No”. Säger de bara, säger Så blir det Tyson för slanten. Vi vet inte. En, en anonym lyssnare i chatten också här, nämner för mig att eh, Xperia SP också har Glove Mode. Eh, som ändå är en medelklassmobil. Så att jag presenterade det som att det var en riktig funktion, Det har ju funnits sedan innan, då, men i alla fall nu kommer den på det här segmentet också. Jag förstod inte riktigt vad du menar med vantarna där i början. För jag, eller ja, att ta på skärmen. För jag har haft sådana vantar så du kan använda med skärmar i så många år att jag tänker inte på det när jag tar upp mobilen med vantarna längre. Att det inte går med en vanlig vante. Nej. Men, Men nu eh, går det med en vanlig vante. Det är väldigt bra. Frågan ja. är hur den är. Då måste den känna av. Ja, det får jag möjlighet att testa när jag får möjlighet att testa den här helt enkelt. Den har ju en IR-infraducerare sensor för gester. Det är oh, kanske är det då. Det är, då. Det är. Då liksom att hela skärmen kanske på något sätt läses av när du rör ovanför skärmen med fingret? Jag vet, jag vet inte. Herregud, ställa sådana frågor. Jag tror nog Samsung kan vara snälla och låna oss en så vi kan få prova. Så kan vi återkomma. tycker jag absolut. Tycker jag absolut. Ska du prata lite polla? Eller inte poll, utan forumtråd Jesper? Ja. Det, oj, den känns ju som vi nästan kanske skulle ha läst innan vi började här. Det är egentligen Calabas i forum.slashat.se som spekulerar just runt det vi pratar om här, att Google lägger ner Reader. Och eh, förmodligen så har väl Calabas en, en, en hängiven användare av den här tjänsten och letar helt enkelt efter värdiga ersättare. Han har fått förslag redan på Fever och Feedly som vi pratar om. Och, eh, ja, så, konspirationsteorin har dragit igång och ord som kupp har nämnts. Så att det här är en tråd jag får ta och besöka. Men att Google lägger ner Reader, det vet vi redan om. Så frågan är ju helt enkelt om det finns någon där ute. Vi har redan nämnt ett par stycken här under ämnet. Men det kanske finns en lyssnare där som sitter... Åh, åh, åh! Vi ska ju säga den, den där bästa ersättningen. Och är det så att vi inte har sagt den där absolut bästa ersättningsplattformen eller tjänsten för Google Reader så ska man ju absolut in i forum.slashat.se och leta reda på den SEO-vänliga rubriken Google Reader läggs ner liknande tjänst? Kalla Kallabas. Yes Sir E. Men det och ju bara var... spel förresten. Och det har alltid varit eminenta Jonasson.com som gräver fram de här extra intressanta topicarna. Jag vill haft med epic. min topic den här... Han är epic. Och han är topic och epic, kan vi säga. Epic topic. Jag vill haft med min topic idag, men jag får vänta med den då helt enkelt. Nästa vecka kanske. Är det en shameless self-promotion? Nej, nej, nej. Det handlar om en stol. Om en stol? Alltså... Det är intressant, ja. för jag är också på jakt efter en stol. Jag ser ingen annan Precis. anledning att, att posta stoltråd en stoltråd utan att leta efter en stol. stol, stol stoltråd? Ja, jag ska köpa mig en ny kontorsstol, Jesper. Jag ja, men, du ser, ju se min post. lös. Katten har ätit upp halva. Den jag får har... ju stå upp, som du ser. Ja. Bara en sån sak. Så Storleken gnisslar ändå. <laughs> <laughs> och nu frågar chatten, forum i slutet? Nej, det vill nog ha forumet i mitten på showen. Det blir bra avbrott här, man kan gå och kissa eller någonting samtidigt. Mm. Och om man nu har kissat färdigt så kanske jag ska ta oss vidare till nästa ämne? Varsågod. Då ska vi prata om Redley. Det är så att det finns en svensk kille som var på semester med sin fru utomlands för, för inte så länge sedan, till och med september 2012. Han hade Spotify med sig och lyssnat på musik och en helt trave tidningar med sig. Och så tyckte han att, men vänta nu. Varför kan jag inte bara få tidningarna ungefär som i Spotify? Sagt och gjort, han måste haft någon sorts influens... Eller i, i, inflytande på marknaden. För nu har den här mannen med någon sorts bolag lanserat en app som heter just Redley. Som man kan kalla Spotify för tidningar och magasin. Nu lanserad och finns i appstoren och naturligtvis på Och... Setupen är ganska lik den som är Spotify, 99 kronor i månaden och du kommer åt alla tidningar i hela appen. Du kan spara max 50 tidningar åt gången i offline-läge om du ska ut och resa. De tycker väl att det ska räcka. Du kan sätta favoriter, du kan bokmärka sidor och du kan även få push-notifikationer när nya nummer är ute. Och det här var en nyhet jag läste för inte så länge sedan så jag han faktiskt som hastigast testa den här innan jag kliver upp för att sända det här idag. Och det finns rätt mycket tidningar i redan, jag ser att det är ett grovt överslag för IDG så här långt. Men de är ju också stora bland tidningar som vi normalt läser. Det finns M3, det finns Macworld, det finns PC för alla och djur och bild och lite sådana grejer. Och de erbjuder nog en månad gratis, jag, vill att, ja, jag angår ju inget kortnummer. Men det är faktiskt en riktigt, riktigt schysst app som jag tycker folk ska kika på. Eh, sen om digitalt innehåll gjort för papper som sedan har konverterats till digitalt format igen för att distribueras till tablet, om det är rätt sätt för framtiden att konsumera media, det vet jag inte. Men det är en annan sak, å andra sidan så är ju tidningshyllorna i din närmaste pressbyrå eller liknande proppfulla med tidningar. Så att den marknaden verkar väl inte försvinna riktigt, riktigt än. Och sen när man ligger där på stranden någonstans och känner att nej det är för lite grus i iPaden, då vill man ju kunna ta fram någonting och så faktiskt ha med sig rätt mycket tidningar. Och för 99 spänn i månaden, det är väl om jag räknar lite så här mellan tumme och pekfingret, en och en halv tidning i månaden. Det går ju lätt att läsa. Så är man lite sugen på det där så ska man in och kika på det. Redley.com. R-E-A-D-L-Y. Det, det. det rullar inte av tungan lika väl som Spotify. Jag har till och med skrivit fel i mina show notes. Jag skrev Reddely.com. Readily mm. In och testa tycker jag. Jag tycker så här Jesper. Detta inslaget jag inte köpt än. Nej. De får gärna betala en livstidsprenumeration för mig för att ha tipsat om det. Men det ser väldigt trevligt ut i alla fall. Och med mig menar Jesper oss naturligtvis. Och du behöver inte ladda det... ner tidningarna förresten. De streamas sida för sida om du vill. Så att du behöver inte liksom är... sitta och vänta 100 meg på en tidning. Du bara börjar så tuggar den. Det här är skitsmart faktiskt. Ja. Eh, Ally Kneet Buffet på tidningar. Eh, kan de bara övertyga lite dagstidningar om att eh, här ska ni vara. Så kan jag till och med vara spekulant på detta. För att det finns situationer då jag skulle vilja läsa på min iPad. Eh, då, och, eller min eh, Nexus 7. Jag talar det lite... Android -gynt, Android Gynt. Ska jag hålla det mm. <laughs> Så att, nej men det här, det här är skitbra killar och tjejer på Readly. Red, det här är inget bra produktnamn, men det kan vara som... Jag tror Spotify, många som har fel på det i början också. Att det är Redly Ja, jag redlar den. Red, red, redlar, redly Ja. så snyggt. Om du hittar en, en sida som du tycker är intressant i, i någon av tidningarna så kan du skicka den till någon. Så ser de hela sidan, kan läsa den. Och vill de sen så kan de, har de readly installerat så hoppar de till appen. Om inte så kan de läsa hela den sidan och så har de möjlighet att eh, skaffa ett abonnemang. Ett gratisabonnemang eh, en månad om man vill till exempel. Fråga och från publiken? Fråga. Ja. Mm, ja det är väl den frågan, du kan ju ta den själv. Ja, kan man ladda ner då? Ja, 50 ja. offline-nummer åt gången kan du ha. Det bör väl räcka för en, en normal svensk semester. Jag gillar detta faktiskt. Det här var inte alls dumt, det här får vi nog Gen prova Jesper. Mm -hmm. Gillar. Och är ett svenskt företag, va? Ja. Joel Wickel. Bra killar och tjejer. Och vi något vi inte brukar säga här. Det kommer att komma en poll. Relaterat till det här. Oh. Efter alla oh. ämnen. Spännande. Man han håller sig lite på nålar. Och hur gick det förra veckan Jesper i pollen? Ja, det vet ni också om en liten stund. Eh, vidare då i veckans show. Vi har ju pratat mycket om EA på senare tid och då har det inte varit speciellt positiva tongångar här från redaktionen. Det har ju varit diverse problem just med Simcity eh, som har släppts nyligen. Som har offline online gaming endast. Vad sa vi förra veckan? Det var någon lyssnare som sa något jättebra ord för att förklara detta i ordagrant. Att man måste minns vara online. Jag sing Online single player kanske? Ja, just det. Något sånt var det. Ja. Typ. Något sånt där. Eh, och vad vi... Eh, och då har det framkommit då... Och det här är svårt Jesper, men EA's CEO eller VD på svenska, John Ricci Tello. Heter han så? Ricci det, det låter fräckt. Ricci Tello. Låter som Donatellos brorsa. Michelangelo, Donatello, Ricci Och så vad den sista? Michelangelo. Turtures, Jesper? Rafael. Rafael, jag sätter dem. Och oh, uh, Astrid. och Shredder och April. Ja, jag har... Barndomen finns kvar i mig. Kan man inte jag. tro det Och man ser där, Men den finns där. Action I man i Sverige om jag får be det? <laughs> John Riccitello har meddelat att han avgår med relativ omedelbar verk, eh, verkan då från EA som vd. Eh, han meddelar att han kommer att lämna både vd-posten och styrelsen den 30 mars. Eh, han har varit vd för i electronic arts sedan 2007 och sen han blev vd, kanske inte på grund av honom, så har, det, så har marknadsvärdet sjunkit med två tredjedelar, rapporterar Reuters. Eh, generellt sett så ser man en viss nedgång just i i spelvärlden. Även Activision Blizzard, eller Blizzard som jag vill säga en anledning, har även sett tillväxten dala kraftigt på det senaste. Man tror att en av skälen till anledningen att traditionella PC-spel dalar är för att mobila plattformar och gratispel på både mobila och sociala plattformar tar över mycket av det här lite mer casual gaming som många pysslar med. Rikki skriver citat. Vi har misslyckats med våra interna mål som sattes upp för ett år sedan. EAs aktieägare och anställda förväntar sig bättre och jag tar på mig ansvaret för det här misslyckandet och kommer härmed begå harakiri. Nej, det sa han inte, men det blir väl någon form av professionell harakiri där han steppar ner då från sin vd-roll. Företagets före för detta vd och styrelseordförande Larry Probst är tillsatt då styrelse, ställföreträdande styrelseordförande tills en ny vd har utsetts. Uh, intressant Jesper, Electronic Arts aktie steg med 3,4 procent efter gårdagens medlande. Nej men Det är väl naturligt. Ett företag gör någonting fel, folk blir sura, vdn avgår. Det brukar vara ett positivt besked att de är lite i kontakt med verkligheten. Att de tar det på allvar, liksom, om man säger så. För att, eh, vi är ju rörande överens om att EA, speciellt då i synnerhet EA, på senare tid har beskött sig riktigt, riktigt dåligt. Det finns många sådana här... Eh, hur de har hanterat supportärenden helt horribelt liksom, på senare tid. Så att, eh, nej. Bort med dem. Eller eh, lite bort med dem, bort med honom kanske. Jag vet inte om det är att han, han ser upp sig kommer ändra någonting, men det kanske blir som en frisk vind i företaget. Att nu, nu känner vi vindarna fläkta i ansiktet. Nu kör vi. Eller det ryggen. Ska den ju fläkta naturligtvis. Det var den sista liten grejen. Jo, uh, Seppuku heter du. Naturligtvis. Harakiri är någonting annat. Än Seppuku är när du... Jag vet inte. Gör ett te i magen på dig själv med ett samurajsvärd, typ. Så Jesper. Ja. ja. Där, jag var klar där. Jaha, okej. Okay, förlåt. Nu <laughs> uh, tog du mig lite på stolen höll jag på att säga. Vi ska såhär... prata om Reddit. Reddit, just det. Det är det ja. vi ska prata om. De är, för de vet man inte vad Reddit är så är det egentligen en sajt där, där folk får prata om allt, posta saker om allt och diskutera allt. Det är som ett, ett, nästan som ett, som ett sorts forum skulle man kunna säga Tommy. Message board säger man på amerikanska och det är väl ganska nära det där, vad det är. Ja, ett ja, forum. Tråd, trådat forum på något sätt med en ex, extrem kategoriindelning där man kan hitta någonting för alla smaker och allting för någon smak. De, sysslar, alltså de som driver Reddit gör kanske inte så jättemycket utan det är användarna som driver den här sajten. Men nu har Reddit eh, Redditorsarna tyckt till att eh, nu ska vi hitta på något roligt här. För de hittade någonting på, eh, på Reddit som de tyckte det här är värt att eh, utforska. Och de har nu lanserat en ny helt egen, producerad serie som kommer läggas ut, eller ligger, ligger redan nu, på Youtube. Och det här formatet heter Explain like I'm five, eller ELIF. De gillar förkortningar på, på Reddit. Explain like I'm 5, det är ganska enkelt. De tar upp, det är en sorts, för det första, en, en utbildande komedi. De har skojat till det lite om ämnen och det hela handl handlar egentligen om att, att det kommer från deras Subreddit, som är en, en underforum, som heter just Explain like I'm 5. Där man tar upp ganska komplexa saker och förklarar dem så enkelt och rakt som möjligt. För den som känner att det här alla har alla pratat om lite, lite för länge. Jag förstår nog inte, jag behöver verkligen få det här tala till mig som om jag är ett barn helt enkelt. Och så här långt har de släppt tre stycken videos. Den ena diskuterar existentialism och Nietzsche. En diskuterar Syriakrisen och en förklarar aktiemarknadens ombytlighet och instabilitet och så. Det är en gammal college humor chef som ligger bakom videoproduktionen och det är faktiskt Youtube som finansierar det här. Dock har ingen nämnt några summor men det är något sorts sånt sånt partnersamarbete där. Reddit tror naturligtvis att de har en ganska solid partner i just YouTube och påstår också att det här är bara början på en, en rolig idé, för jag menar, är det någon någon plats på webben där det finns material till att hitta på roliga saker så är det Reddit. Och nu funderar de då på Reddit på vad de kan hitta på för något nytt. Det finns flera olika saker på det här temat like m 5 de håller på att kikar på, på en kategori som heter Cooking like m 5 och jag tror att det skulle kunna bli ganska så rolig video. Så vi får se vad de hittar på härnäst och vill man kika på det här så är det Reddits YouTube-kanal som gäller. Och speciellt då existentialism, Syrienkrisen och hur aktiemarknaden fungerar. Är man, känner man sig lite, lite, lite blåst på det där så kanske man skulle ta och kika in där. Så får man det förklarat för sig i lite underhållande former. Så ett kul in initiativ. Det är kul också att det är en målgrupp som passar dig och din mentala nivå. Det är perfekt detta Jesper. Äntligen tv för mig. <laughs> Sen de la ner har jag väntat. <laughs> exakt. Du, ingen förklarar världsnyheter för dig längre. Du är helt, helt ensam i världen. Nej, jag, jag sitter och nickar mot nyheterna och låter lite brysk och pekar på tvn. Det är för jävligt, säger jag med jämna mellanrum. Så, så, så tror alla att jag förstår. <laughs> Helt rätt. Uh, nej, alltså, det här är ett grymt initiativ. Det är alltså den positiva sidan av Hivemind, eller liksom det som Reddit är egentligen. Att massa människor är kreativa tillsammans och gör bra saker. Uh, jag tycker att det är fantastiskt smart och roligt. Och, uh, det roligaste är också att Youtube har finansierat filmerna. Det är ju kul också. Uh, för Youtube ser ett otroligt värde i att... För vi har ju en hel generation här nu som växer upp. Som ser huvudsakligen på YouTube. liksom Mer kanske än på traditionell, vanlig TV. Jag, menar, jag kan ju se mig själv som tillhör en äldre generation. Äh, äldre generation, är 33, liksom. 33 liksom. Äh, jag konsumerar nog mer YouTube-video i veckan än vad jag konsumerar TV-sänd, eller television om man säger så. Är det så för dig också, Jasper? Mm. Då är det så för oss då, helt enkelt. Tack Så. för att du <håll> För Jag satt i forumet och diskuterade om björn var nedlagt eller inte. Jag var helt övertygad om att det var 15 år sedan det var nedlagt. Det är det också Camilla. Jag har en dotter på två år. Det är nedlagt. Absolut. Eller recent, det sänds inte i alla fall Camilla. Nej, okay. Nej. Right, eh, Man får kolla på BIS och... och... Ja, gå off topic här. Men, uh, ursäkta att jag, jag har ingen aning om vad du frågar mig. Men jag, nickar, jag tänkte att jag säga ja. Jag, jag måste komma undan med det. <håll> du får kolla på BIS och KAIS istället. Bizz och kaj. Det är en stor bajskorv och en stor kisskorv som pratar med varandra. Det låter som men en japansk typ. barnunderhållning om inte annat. Nej, ja, nej. Det, det, ja, jag vet inte Jesper. Det, det är fara och för, för barnen. I alla fall, kul initiativ från Reddit och explain it like I'm five. Då ska vi se. Då har jag väl tid att prata lite här. Och det är att Google Drive är tillbaka i drift. Det är en liten i i mitt system också den här veckan. Under måndagen, eller gårdagen ska jag säga. Den 19, 18 mars 2013. Då drabbades Google Drive av stora driftsproblem. Jag har min näsa i SP, vet du. Jag ska... Ja, den jobbar. Jag är tillbaka. Som, som stora driftproblem i alla fall som ledde till att ett stort antal användare inte kunde komma åt sina filer på molntjänsten. Google meddelar inte officiellt hur många som har drabbats, men att det handlar om ett betydande antal. Räkna med en jäkla massa. För jag var drabbad och min gode vän Patrik var drabbad och alla var drabbade. Det enda som hände var att när man försökte komma åt Google Drive så sa den bara nej. Du möttes av någon typ 500 error eller något sånt där. Eh, Google skriver i en statusuppdatering heter det nu för tiden. <går> vi ber om ursäkt för det inträffade och tackar för ert tålamod. Vi, ni kan försäkra er om att vi tar driften på största allvar och arbetar konstant på att göra våra system bättre. Eh, man har dock inte vetat vad som låg bakom problemet. Men ja, i den här härvan, då, alltså det är inte ovanligt att saker krånglar. Liksom. Förra veckan så var det Microsofts mejltjänst Outlook.com som låg nere i över 13 timmar. För vissa användare. Så att, sånt där händer, man får leva med det. Men det finns aldrig ett bra läge när saker krånglar Jesper, har jag lärt mig. Nej, det är så. Man sitter och tänker, varför just nu? Mm. Ja. För, för Det är precis när saker går ner man är som störst behov av dem, vill man tro i alla fall. Det är, det, är, det är sjukt hur snabbt ett företag är skyldig dig någonting Jesper, för en gratis tjänst. Oh yes. oh yes. Vem är det som sa det? Det var han C, C.K. Lewis va? Ja, det är nog det. där var nog inte hur original faktiskt. Hur snabbt en mobil är skyldig dig världen? Ja, It's han... It's going han, han, into space, give it a second. Just det, alltså, helt där. korrekt. Och som, en, som en, någon form av sån här bonusgrej då, så kommer det en bild på Biz och Kajs här nu i chatten alldeles, alldeles strax. Så ni får vara med och se det, Biz och Kajs. Mm, det, låter, det låter bra. Är du lite spänd Jesper? Nej, jag kan inte säga. Men använder du Google Drive till något vettigt? Eh, nej, det gör jag inte. Jo, eller ja, jo, det gör jag. Jag använder Google Docs dagligen. För allt. Fast Google Docs Drive... Jo. Ah, okay. Det är, väl, det är precis samma sak idag. Google ja, Drive ja, var nere och då var inte Google Docs Google nere. Google Drive... Egentligen. För Google Docs fanns innan Google Drive. Ja, fast det är ju on nu till Docs. Eller Google Drive. Det är, man trycker på Drive-ikonen ja, okay. och så sa den bara nej. Okay. Så du den, har du den monterad som en volym på skrivbordet? Jag kör Linux för det, Jesper. Det finns inte för Linux än. Det är som vanligt. Det är ditt default-svar när jag säger någonting om någon app. Mm. Nej, jag kör Linux. Nej, jag kör Android. <laughs> så är det med livet. Mm. Så säga, Jesper, har du något sist? <kör> du hör ju. Vänta, jag får gå en stund. Mm. <kör> jag känner inte värt att börja prata förrän han hade avslutat där. Och där glider han in i bilden. Nej, han har inte hämtat sig än. Där är han! Nu så. Kan ju inte prata <kör> ett ämne utan att... Uh, aha, nu. Det går inte bra detta för mig kan Nej. jag säga. Ja, ta din tid, ta din tid. Alla har tid. Jag ska inte gurgla heller i liveshow tänker jag. Nej, det är dumt. Det brukar inte hjälpa heller. Så. <kör> nu! Nu är jag tillbaka. Ja, jag ska prata då. om... om ja, nej, prata prata. Jag fick en sån liten insikt som är så, den är så annorlunda mot när man var liten. För jag hittade en artikel häromdagen eh, på The Verge som handlar om att Fujitsu håller på att utveckla kameramjukvara som kan läsa av pulsen genom att bara med kameran titta på ditt ansikte. Och då jag, det låter ju fräckt. Jag sitter ju och kör mina appar med heart rate för jag gillar att hålla koll på sånt där när man stressar eller inte. Appen bestämmer hur bra jag mår. Säger den nej, du mår inget bra, då mår jag inget bra. Och där får man lägga fingret på, på själva linsen och så kör man med lampan tänd och så mäter den pulsen på att den ser blodet pulsera. tänkte jag, ja men det är ju fräckt att man kan ha en, en kamera som kan, ja den bara filmar dig nyllet och så kan den mäta pulsen på att ditt ansikte faktiskt byter färg. Jag tänkte, ja men hade man läst det för 15 år sedan, i framtiden kommer det att finnas. Och så läser man den här artikeln om att, okej, okay, förgitt, jobbar på kamera och, som kommer att kunna mäta pulsen. Och så tänker man, ja, det kommer väl i framtiden. Och så i slutet på artikeln bara, ja, men det finns ju faktiskt redan appar som gör det. För iOS. Det bara att dunka ner, fungerar hur bra som helst. Så <laughs> det är sant. framtiden finns innan man läser om den, redan i din app store. Och det, det är en skön insikt om att rent... Alltså för en som är teknikintresserad är det väldigt, väldigt trevliga tider att leva i när, när du får en länk till framtiden i artikeln om framtiden, att den redan fanns. Det är ju riktigt coolt. Så jag tycker en liten, vi får nästan ta lite ödmjuka mot det faktum att, att det händer väldigt mycket roligt rent tekniskt just nu, oavsett plattform man tycker om, väljer eller annat. Ja, alltså det var det jag försökte komma till i förra veckan show när jag pratade om Andy Enatko. En, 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 en. Anaco, Inaco, ja. Att han skriver i sin sista del, han switchar ju från IOS till Android. Och han berättar så intressant i sin sista del i den serien. Där han säger liksom att vi är ju sjukt vad ska man säga, bortskämda med att ha två så extremt bra mobiloperativsystem. Vi har liksom inte egentligen en monopolsituation som pågår. Utan båda företagen, måste liksom, eller alla företag, måste verkligen kämpa om innovation. Att ta sig framåt i segmentet. Jag, jag, jag tycker det är skitspännande, alltså, Det är det här man brinner för som tekniknörd. Att faktiskt få, att, att sånt här bara ska funka. Liksom. Att bli imponerad. Jag tror inte det finns någon, någon, någon grej du kan jobba med, och pyssla med och tycka om och vara en fan av som imponerar dig så ofta som detta gör. Exakt. Och för den som sitter där ute och undrar vad det är jag pratar om. Appen som de pratar om i just den här artikeln på The Verge heter Cardio med två i. Så det är Card -I kanske Cardi Cardio. I alla fall. Just nu har jag en vilopuls på 61 här säger den. Och jag har gjort sådana tester med en app som faktiskt räknar pulsen ordentligt. Och den är aldrig mer än något slag eller två ifrån. Så att det är riktigt imponerande faktiskt. Det är bara in och kika. Det är ju så när man först upptäckte mobiltelefonappar som håller koll på din sömnrytm. Att du lägger mobilen i sängen. Och den håller koll på när du rör på dig och att gyrometern rör på sig. Det är en skit smart grej som jag önskar man kom på själv i appvärlden. Eller att om man har två stycken mobiltelefoner så kan, kan ena mobiltelefonen agera babycom eller babylarm. Det blir ju intressant för mig då som har barn. Men, eh, att man lägger en mobiltelefon i sovrummet liksom, och har den på mute. Och den känner av när dottern rör på sig eller låter. Så ringer den till den andra mobiltelefonen och säger att... Eller, ja, nu ringer din mobil älskling. Nu är våran dotter vaken på övervåningen. Liksom. Skitsmart! Indeed. Som lifehacking. Yes! Ska vi se. Jag var klar och så Jesper. Var du också nöjd? Ja! Yeah. Det är nu vi kommer till Oj. det här segmentet vi inte riktigt vet hur vi hanterar. Men det... det känns helt oortodoxt detta. Ja, på något sätt. Men då känns det som att vi kanske ska avhandla pollarna. Ja, tycker jag det låter alldeles utmärkt. Ska vi börja med förra veckans poll? Tycker du ta den i och med att jag ändå har knapprat ner veckans poll? Du är så duktig. Eh, ska vi se, förra veckans val löd som följer. Använder du Skype för röst eller videosamtal? Eh, och då är vinnaren “Det har väl hänt?” på 47% 109 röster. Never! exclamation point på, på 29% röster, nej 29% tillika 68 röster. Och “Ja!” jämt, Utropstecken. På 24 röster. Så alltså, nej det har väl hänt? Never! Och ja jämt var slutresultatet där. Chockerar det Söderlund? Eh. Nej, inte egentligen. Nej. Nej då röstar 70... du själv på? Nej, men tre, tre fjärdedelar av alla våra lyssnare använder Skype eh, ibland eller ofta. Det är ja. rätt mycket ändå. Det är förhållandevis mycket. Jag valde ju jag jämt mest tack... Nej, eller jag, nu jag säga tack vare eller på grund av slashat. Men jag inser nog själv att jag faktiskt i mångt och mycket använder Skype. Till exempel min kollega Patrik på jobbet och skypar fram och tillbaka. Det är lite kul. Jag har ju dig och honom. På G-talk mm. och förespråkar Skype. Det här känns som att jag går över ån. Det finns, det, det finns sådana fördelar för mig med Gtalk och det är att allting loggas och sånt där. men bland Senast idag, vad var det med den här länken från förra veckan? Då kan man alltid gå in och kolla lite historik. Det Fast det är ju det gör du Skype också, den synkas ju mellan alla, alla dina enheter. Ja, jag vet, det är någonting med Skype som... Jo, jag, jag, jag tror det är en där vinner du alltid den diskussionen kan jag ju säga. <laughs> Nej, jag, jag tror det helt enkelt är så enkelt att det finns inget API. Att De, de lever inte i den miljön jag vill vara i. Hade Skypes chatt-API funnits öppet så hade nog vi alla kört Skype idag. Att jag kunde haft det i Pidgin, eller haft det i Game eller haft det i eh, Audium till exempel. Eller hur? Mm. Och varför har de inte det? Jag, jag förstår liksom inte. I, i, var, varför inte bara öppna upp skiten? Och Låta oss kommunicera som vi vill. För att det är ju det enklaste sättet att sälja produkten. Det är som att säga att Jeppe säger att “Tommy, jag skiter i g -talk. Du kan väl bara installera den här pluginen till Pidgin och ska fortfarande prata med Jesper.” Och så kommer jag sakta Fast... men säkert inse att “Men vad fan, jag kanske ska ringa Jeppe istället. Det är mycket enklare.” Och jag har ändå han på och Skype. Men då installerar jag Skype-klienten också och ringer. Och så ringer jag ett halvår och inser att fan, jag ska ringa till min mamma också. Hon har ju inte Skype. Då ger jag henne Skype. Och så köper jag Skype-out. Alltså att man liksom lurar in folk i Skype-världen genom att öppna upp API. Jag förstår inte varför. Förklara varför. Varför är du så här, Ska det vara så? Det är för att upplevelsen inte blir konsekvent. Det argumentet hade fungerat om de hade haft en Linux-klient som tillät eh, generella Skype-funktioner. Men för... det har de ju. I'm on Skype, dude. Ja, jo, men om jag bjuder in Magnus nu, inte fasen kan vi köra videosamtal. Nej, det är väl förvisso sant, men det, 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 hindrar, väl inte, det hindrar väl inte... Eller att kör man du en gammal upp. version eh, medvetet? Finns det en nyare version till exempel som, som erbjuder all Skype-funktionalitet? Nej, det tror jag inte. Nej. Nej, för det tycker jag, jag Alltså visst, det är ju kul med, med IM-klienter som, som äh, låter dig använda vilket protokoll som helst. Men oftast så blir det någon funktion av det lidande. Så kör du MSN i, i Adium eller någon av de här andra varianterna, Dixby. Så filöverföringen kanske inte alltid funkar riktigt bra. Eller det är alltid någonting sådär som är lite wonky. Fast då, då har man alltid alternativet att installera original-Skype liksom. Och då funkar allting som det ska. Alltså det här är ju egentligen men är inte för... det då att förespråka? Plocka den bästa upplevelsen. Ja, för jo, egentligen, ja. Hur många im nätverk hänger du på egentligen? Ja, det, är egentligen, det, det var MSN. <laughs> nu är det bara g egentligen. Jag har faktiskt ICQ också igång alltid. Jag har ingen där, men det är alltid igång. Det känns aldrig. bra att veta att det finns där. Känns, vad, vad skönt det är att vi inte har bråttom med pollen, Jesper. Ja, det är sant. Det, det, vi, ju, ingen skäller på oss vi i vill. chatten. Säg liksom inte så, nu. då skäller de på oss. När <laughs> ja, de kommer på att vi har hoggat förra veckans poll redan alldeles för länge. Det var förra veckans boll kan vi säga. Ska vi ta veckans boll då? Det kan vi göra. Japp. Och den knyter då an till det här med Redly, den lilla magasin-Spotifyen. Frågeställningen är föredrar du att konsumera kultur och med kultur menar jag böcker, musik, film, eh, tidningar. Eh, genom att antingen köpa den eller att prenumerera på den. Och alternativen har är de två köpa eller prenumerera. I chatten här har de föreslagit lite ja, tanka och Hyra finns naturligtvis, men tänk att du... alltså Hyra och att tanka olagligt, vi kan kalla det ligga utanför. Mm. Vi, vi vill tänka lagligt här. Precis. För att köpa till exempel i skivbutik eller i filmbutik eller i en bokhandel så är det det alternativet. Prenumerera och då pratar vi om varianter som Spotify, Netflix eller bokstreaming alla audible eller vad heter den svenska, Storytel. Mm -hmm. Så får vi se var våra lyssnare ligger. rent. Jag det ju lite svårt att gå över från köp, låt, låt iTunes-tänket till Spotify. Och nu har jag ju verkligen tagit till mig det. Jag har inte köpt en enskild specifik låt. Förutom att jag försöker köpa upp min egen singel på topplistorna. Men det är, en, det är ju lite utom tävlan så att säga. Ja, det enda som tjänar på det, det är ju egentligen skibolaget. Ja, jag ger ju dem 50% av det. Nej, jag ger dem inte ens det. De kanske får 40%. Butiken får 10-20 och jag får 40%. Så det är, det är verkligen att, att sälja en dollar för 40 cent. Och en top ja, det är inte lätt det där. Jag vet inte. Nej, jag har faktiskt Apropå inte gjort det. Än. Prenumererar du fortfarande på orderbull, Jesper? Nej, det är for, jag är fortfarande på en sån uh, Hiatus. Alltså jag har ett tips till er som prenumererar idag och betalar för Audible. Eh, och det är att jag av en slump igår eh, skulle säga upp det abonnemanget. För jag har tre krediter till godo och jag har liksom fem böcker jag inte har läst den Så tryckte jag på eh, Disable, disable, disable Och vet du vad det står då Jesper? “Please don’t leave us. Here is a $20 voucher To for a new book.” och, tack så. så då har och en du köpa äh, fler? Jag köpte en bok till sen och stängde jag ner kontot. <laughs> Men stängde du ner Du satte inte på paus? Uh, ja, det blir ju tekniskt sett paus. Jag slutar betala för krediter liksom. Ja, fast du måste anmäla hi hiatus via manuell väg. Vänta nu, kan det vara så att jag faktiskt aldrig stängde av kontot eller lät det ligga kvar? Då har de ju lyckats. Ja, verkligen. Ska säga. Hiatus. Följ upp det där ni som är nyfikna och betalar idag. Placing Orderbot. your membership on hold. Du måste mejla in till dem. Nej, ah, ah, ah. det behöver du inte göra. Can I place my membership on hold? Yes. Vi tar det här eftersnacket, Jesper. Det kan vi faktiskt göra. Det kan vi göra. Vi ska tacka och bocka och buga genom att berätta om de vanliga sakerna som vi alltid tar här i slutet på showen. Man kan hitta... Jo, jag ska också nämna det! att Jag har ändrat lite saker i DNSerna på slashat.se, alltså vår domän. Så Det kan vara så att några kanske funktioner typ donera.slashat.se, att någon av dem inte fungerar korrekt. Så att, Gör det själva en tjänst och gå till slashat.se om ni till exempel vill donera en peng. Då finns det en knapp där man kan trycka på donera. Man kan även köpa en tischa. Då trycker man på t-shirt knappen i sådana fall. Och ni hittar oss även på slashat.se social. Om ni då vill kunna följa oss på andra medier runt om i världen. Twitter och fejan och allt. Och som alltid ni som lyssnar live på oss. Det är bara att trycka på like knappen under till där och ni som lyssnar på oss i eftersänd webbversion eller en podcast. En like på Facebook kostar ingenting och då får ni lite schysst updates från oss. När vi har saker att berätta. Och det borde vara ett Apple-event i Jag Jesper. Inom två månader vågar jag nog slänga ut och säga. Under april vågar jag betta. Mm, ja men då är jag med på det där. Och då har vi planerat att sända live. Det kan bara säga att vi kommer att se till att du sänder live för att då kommer nämligen iWatch presenteras förmodligen. Alltså det tror du redan? Nej det är, Nej, men... tror jag inte för tidigast höst. Nu är det iPad, ja. iPad som ska uppdateras. Problemet är att de har ju ingen traditionell... Vet du vad? Eftersnacksmaterial. Vi tackar och bockar och bugar för er som lyssnar. Så här gör vi bara för att ni ska känna att åh, då går jag dit live nästa vecka. För det är 19.30 och 20.00 då på tisdagar, så sänder detta live i sin helhet. Ni ska vara här, för vi är här tillsammans med 100 personer i chatten som är världens bästa och godaste människor. Som hjälper oss att hålla det här skeppet flytande. Typ. Och till nästa vecka. Jag säger det i showen nu, så vi inte glömmer det. Nästa veckas poll. Kommer vi fråga er lyssnare, vad föredrar ni? Pollar först eller pollar sist? Snabbare till nyheter eller lite lugnt och skönt i början? Det är ni som avgör. det. Vi gör showen mer för er än för oss själva. Så ni får en frågeställning där nästa vecka. Jeppe så nöjd ut! Mycket nöjd! Så tackar vi för dig Jesper, så tackar vi för mig, så tackar vi för dig och för alla andra. Ha det gott! Ha det bra! Hej hej!